I och med att det är tema så vill jag liksom att helhetsbilden finns där. Så att alla måste vara utklädda. Och därför så har jag förberett det här till dig. Nej. Martin, det finns inte. Jag kan inte jobba i det. Ja, men vad fan? Det var ju du som ville ha Sagan om ringen tema. Det var inte jag. Jag vill ha Clockwork Orange. Jag tänkte bara om du behöver någon till din nästa film eller så. Jag har inte gjort det dokumentärt innan, men jag tror jag kan göra det med. Jag gillar teater. Glödande kom. Men jag är den enda som tar det på allvar. Spindel. Vad gör du här? Vad söker du jobb eller? Nej, jag ska göra en dokumentär. Ja! Det är ett tv-bolag som har ringt mig från Stockholm. De frågade mig om jag kunde ställa upp. Är det sant? Micke öppnar dörren. Där står en fet, groteskt, fyllt tjej. Vet du vad? Sådana som är som du och jag, vi får inte allt serverat. Utan vi måste kämpa lite för att komma någonstans. Och nu har vi fått en chans, Maja. Att vara skådespelare, Maja. Det handlar inte om att vara någon annan. Det handlar om att vara sig själv. The world is strange of you.